inte vi vara med och leka? För ni är för små. Det är inte alls det. Kom, jag vill ändå inte leka med tönt Signe. Tönt Signe, det är det hon är. En tönt. Jocke och Peter är också dumma. Tönt Jocke. Och tönt Peter. Alltid är man allt för liten för att hänga med. Att bli ägd av alla större när jag tycker det är fel. Man får inte vara med i leken, man får ingen chans. Fast en vacker dag så ska jag visa alla att jag kan. Att jag har det bara stick iväg. Lille vän, dra härifrån. Det blir bäst om vi gör så här. Du fattar inte vad vi har på gång. Men jag vet mer än de tror. Men det vill de inte höra på. De säger att tills du blir stor. Då kommer du nog förstå. Det är så många att välja mellan. Den filmen vill jag se. Jag med. Vad spännande. Nej. Här borta. Det är den här filmen vi ska se mot. Den är jätterolig. Jag vet att jag är liten nu, men snart så blir jag stor.